rak ner bara. Jag ska skriva tank på sidan. Kills eller skills? Ah! Ah, jag blir jätteskjuten och sitter där ju. Skjuta på. Nu skjuta på de här tunnorna som är här överallt. Nu sprängas. Nej, jag får ingen chans att. Ja, ah, Victor. Nödvändigt. Nej. Åh. Ah, den lever. 3%. Bang. Klart jag skriker på kraschen. Jag kommer få sån fart nu va? Förlåt om jag inte lyckas. Förlåt! Perfekt tank! Fitta! Efter lagar jag rummet då. Lagar. Bra. Han sätter oss. Är det med kill? Vad vill du? Kan du vara tråkigare eller? Ska jag med? Eller åk? Ja, han får vara i tunnel och se oss. Oh, nej, jag vill du åka med. Ja. Det står ju en bil i vägen! Det står en bil i vägen! Ja, där kommer det. Men det här med dynamiskt och statiskt fattar man ju det. Var det bara banga in i den här tunneln? Ja, där räddar jag dig. Hacka bakom dig! Men så får du båda! Åh, 2 med ett skott! Du vill också med! Oh. Tank! Med tank, fitta! Rakt ner bara. Jag ska skriva tanken ur vägen! Oh! Jag ser det. Fast det gick inte lika fort för då gick det här i fall. Det var stilla. Vänta. Pära. Alltså, stabilen bredvid han så tutar. Jag har jättetid. Jag fattar inte. Han skjuter igenom dig. Och så kör du. Han drar sig själv.